Det är höst och än en gång är männen från I21 i Sollefteå inkallade. Kriget har pågått länge. De är vana. Kanske mer vana vid det militära än det civila. Nu verkar kriget gå mot sitt slut, så stämningen är en aning uppsluppen. Kanske beror det även på att resan norrut förevigas av löjtnant Carl Fryklövs 8mm kamera. Men för soldaterna blir den här inryckningen den mest dramatiska under hela kriget. Finland har slutit fred med Sovjet och åtagit sig att driva forna bundsförvanten Tyskland bort från finska Lappland. Kriget kommer att blossa upp vid den svensk-finska gränsen i Tornedalen. En flyktingkatastrof är att vänta. Om det vet mannarna föga. Dagarna förflyter stilla. Ren rutin för soldaterna. Tid för lite avkoppling. Tiotusentals människor flyr över Torneälv. Med sig tar de boskapen och det lilla de orkar bära. Det blir de svenska soldaternas uppgift att ta hand om dem. Carl Fryklövs kamera dokumenterar dramat. Striderna hårdnar. Gårdarna brinner i Finland. Både tyska och finska soldater flyr över älven. Carl Fryklöv kör längs med Tornälven tillsammans med kapten Tord Lindén, hans bataljonschef. Open rullade norrut. Man hör stridslarmet från andra sidan älven. En bit framåt uppe i skyn syns en rökpuff. Och en till. Braket av brisaderna når mig.
Tord vaknar om vi har artillerield över oss. Svenska gårdar på en udde ute i älven är under beskjutning. Av misstag måste tyskarna tro att den ligger på finska sidan. Efter en kort överläggning beslutar sig de två officerarna att ta sig över till tyskarna. Min rygg var vänd mot tyskarna. Tord satt på en toft i båten med en vit näsduk i ena handen och sin pistol i den andra. Vi kliver i land och en underofficer möter oss. Vi förs till en tysk major som för befälet. Efter en stunds förhandlingar inser tyskarna att de tagit miste. Svenskarna bjuds på konjak, samtalar en stund och ror sedan tillbaka. Det är en helt stilla kväll. Det hela känns overkligt. Inte värst långt bort pågår striderna. Människor dör just nu. Själva åker vi över en flod till det som syns oss som vår overkliga verklighet. Många år senare kom löjtnant Fryklövs upplevelser vid Tornälven att ligga till grund för en episod i boken och tv-serien Någonstans i Sverige, författad av Jan-Olof Olsson, vanligtvis kallad Jolo.